Charlie Shahidi, nu är ni i final. Vad kul. Du har spelat i Nant och MTG här nu i 5 år. Det var lite efterlängtat. Det var väldigt efterlängtat. Jag är väldigt överlycklig efter den här tiden. Jag har hört att vi inte varit i final tidigare, så nu är det ett tillfälle vi verkligen kommer ta fasta vid. Det kan ni räkna med 1000% alla kategorier. Ja. Det var ett jättehögt tempo här. Brukar ni spela i, alltså ni visade att ni kunde spela så högt tempo trots att mediekompaniet drog på. Det har varit till och från, alltså mediekompaniet, de tryckte på bra. Det blev lite rufft där ute, men vi tyckte vi löste det till slut och vi fick matchen dit vi ville genom att ta tillbaks kommandot. De försökte få in oss i deras tempo, men vi ställde om och tänkte att okej, nu är det nya Nant, nya tröjor, nu ställer vi om, det är Viaplay som gäller och final är allt vi tänker på. Vi tänkte inte ens på semi. Nej, jag tycker det är bra. Kommer det nämnas kanske i helgen här nu i Premier League om att ni är i final i reklamserien? Jag tycker någonting måste liksom hända där. Vi ska snacka med vårt team och redaktörerna sitter väldigt nära och väldigt nära till hans. Och definitivt, om inte de lägger en rad där så är det snudd på avslut och bojkott. Underbart. Lycka till i finalen, Charlie. Tack så jättemycket.